Idag ska jag läsa en bok som heter Spela kula. Och jag kommer läsa vanligt. Det har börjat en ny kille i femman. Han heter Roy. Roy gillar att spela bandy. Vilka vill vara med, ropar han. Många kommer springande. Inga små unga, säger Roy. Olle och jag väljer lag. Jag vill ha Ali, säger Roy. Badde, säger Olle. Och hon är bra. Då tar jag vidare, säger Roy. Maja och Melke suckar. Ett onna får aldrig vara med när de stora väljer. Några av de stora får inte heller vara med. Vilkes storebror Alex. Jag känner någon som heter Alex. Och han är min kompis. Alex vill spela men han blir inte vald. De som inte får vara med står och tittar på. Det är tråkigt att vi inte får spela, säger Merkel. Oschysst, säger Maja. Några i klass 1B börjar spela kula istället. Sedan blir de fler och fler som spelar. Roy vill också prova men han har inga kulor. Vilket, säger Alex. Du kan väl ge Roy några kulor. Men Vicke vill inte ge bort sina kulor. Var schysst nu, brorsan, säger Alex. Alex vill vara kompis med Roy. Därför vill han att Vicke ska ge Roy några kulor. Okej, säger Vicke till slut. Han plockar upp en kula och ger den till Roy. Får jag kolla i påsen, frågar Roy. Vicke håller fram sin kulpåse. Jag vill ha de här två istället, säger Roy. Han tar upp två stora fina kulor. En blå och en gul. Lägg av, säger Madde. Du får väl ta den du får. Men Roy har redan stoppat ner de två fina kulorna i fickan. Vem vill spela, frågar Roy. Är det någon som ställer upp en pyramid, säger okej, säger Svante i tvåan. Jag får ont i halsen när jag läser. Och nu undrar varför jag dricker så mycket vatten. Roy skjuter iväg en kula och träffar direkt. Ha, säger han. Jag visste väl att jag var bra på det här. Nu har han många kulor. Sedan ställer Roy upp en pyramid. Sen som vill skjuta får stå där borta, säger Roy och pekar. Var långt ifrån, säger Maja. Vicke, Elin och Madde vill prova men det går inte så bra. Roy vinner massor med kulor. Hans fickor är fulla. Idag vill jag inte spela med Roy, säger Elin. Han bara vinner och vinner. Det är inte kul. Melker håller med. Vi spelar på baksidan istället, säger han. Men Roy hittar dem i alla fall. Vi vill spela själva, säger Elin. Det är ju inte schysst, säger Roy. Alla ska väl få vara med.
Men du bara vinner, säger Vicke. Vi har inte en chans. Är ni dåliga förlorare? Flinar Roy. Just då kommer Robert. Vad händer här, frågar han. Vi vill spela med Roy. Nej, vi vill inte spela med Roy, säger Melker. Han vinner alltid. Kan du inte låta ettorna spela själva, säger Robert. Men ni brukar ju säga att alla ska få vara med, säger Roy och ser sur ut. Okej, jag ställer upp en pyramid, säger Vicke. Robert står kvar och tittar när de spelar. Siri skjuter först, men hon träffar inte. Sedan skjuter Roy, han träffar inte heller. Han spelar snällt idag. Det är för att Robert tittar på, tänker Elin. Roy skjuter flera gånger utan att träffa. Det blir Melker som vinner. Sedan ringer det in. Bättre lycka nästa gång, säger Robert till Roy. Och det går verkligen bättre för Roy nästa gång. Han vinner allt han skjuter på. Hans kulpåse blir större och större. Ettorna är sura när de går in från rasten. Kolla på min kulpåse, säger Elin. Den är snart helt tom. Min också, säger Lova. Elin, vill du göra mig en tjänst? Frågar Peter. Okej, säger Elin. Gå bort till femmornas klassrum och lämna de här böckerna till Zahra. Jag kan inte ordet. Zara. Är femmornas fröken. Hon är väldigt snäll. Elin vill gärna gå med böckerna till henne. Elin knackar på femmornas dörr och öppnar den. Det är alldeles tomt i klassrummet. Hon lägger böckerna på Zaras bord. Sedan ser hon sig omkring. En låda är öppen. Det ligger en stor kulpåse i den. Hon ser namnet på lådan, Roy. Det är Roys kulpåse. Elin kan inte låta bli att känna på den. Den proppfull. Elin öppnar påsen lite grann. Det finns massor av jättefina kulor i det röda, gula, blå och vita. Och där ligger en stor blå kula. Elin hade en sådan förut. Den var hennes finaste. Den här kulan har kanske varit hennes, men är det hennes nu eller är det Roys? Elin håller den tunga kulan i handen. Det vore lätt att stoppa den i fickan. Nu hörs steg i korridoren. Elin lägger tillbaka kulan och stänger lådan. Hej Elin, Zara, är du här? Jag skulle lämna böcker, säger Elin. De ligger där, tack. Så bra, säger Zara. Hälsa Peter.
Elin är arg när hon tänker på Roys stora kul på sig. Han tänker bara på sig själv. Hon viskar något till Merke som viskar till Oskar som viskar till Siri snart. Vet hela klassen varför sitter ni och viskar, frågar Peter. Det är en viktig sak, säger Elin. Nästa dag har ingen i klass 1B med sig kulor till skolan. Roy kommer som vanligt med sin stora kulpåse. Är det någon som vill spela, frågar han. Nej, säger Elin. Vi har inga kulor kvar. Det är du som har alla kulor, säger Merke. Vi tänker hoppa hopprep. Istället, säger Vicke, du kan få vara med Roy, säger Lova. Roy vill inte hoppa rep. De andra femorna spelar bandy, men de har redan delat lag. Hela dagen går Roy runt med sin stora kulpåse, men alla håller på med annat. Alex, vill du spela, undrar Roy? Jag har inga kulor, säger Alex, men du kan få några av mig, säger Roy. Okej, säger Alex. Vicky och Elin går förbi. Vill ni vara med, frågar Roy. Ni kan också få några kulor. Vicky, du gav ju mig kulor förut. Tack gärna, säger Vicky. Robert är rastvakt. Så kul att ni spelar. Spelar tillsammans, säger han. Visst är det bra när alla får vara med. Jättebra, säger Elin. Det är kul när alla är kyssta, säger Vicky. Det var allt för den här videon. Hej då. Subscribe också.